Hej, ursäkta. En jättepinsam fråga verkligen. Jag skulle behöva bara några kronor till ett paket cigaretter. Jag har inget kort på mig, så saknas det. Vad ska jag hitta på då? Det är en 10. Ja, nej, men det räcker absolut. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Jag ska köpa cigaretter och så saknas det. Jag har ingen plånbok på mig. Jag ska behöva köpa ett paket cig. Jag har glömt mitt kort idag. Jaha. Och jag skulle behöva köpa ett paket cigaretter. Nej, jag kan inte ha något. Kanon, tack så mycket. Varsågod. Kanon, tack. Titta, där ska vi se. Så. 20, okej. Okay. Tack så hemskt mycket. De tycker inte det är konstigt att jag vill ha pengar för cig. Kanske inte heller, det är så schysst liksom. Om jag ska köpa cigaretter. Ja, jättesnällt, tack så jättemycket. Jag har inga mynt. Nu har inga mynt, okej. Okay, ja, tack ändå. Annars hade du fått, ja. Där är en krona. Ja, men tack så jättemycket. Det räcker. Jag kan fråga någon annan. Nej, men det känns så dumt ju. Ja, jag är ledsen. Ja, men tack för kronan. Tack så hemskt mycket. Så blir det cigaretter ändå. Tack. Jag har det. Tack så jättemycket. Så, då klarar du det. Det gör jag. Tack så hemskt mycket. Nej, förlåt. Ah, okej, nej. Det är lugnt. Det är på mig. Nej. Alla kanske inte har kontanter, pengar. Men alla stannar ju upp i alla fall. Hej, ursäkta. Jag är hungrig. Har du en krona? Hej, ursäkta. Jag är hungrig. Ursäkta, jag är väldigt hungrig. Har ni en krona? Hej, ursäkta. Jag är jättehungrig. Har ni några pengar på er? Ursäkta, jag är hungrig. Har du några kronor på dig? Ursäkta, jag är jättehungrig. Har du några pengar på dig? Ursäkta, jag är hungrig. Har du några... Tyvärr. Okej, tack. Ursäkta mig, jag är hungrig. Har ni en krona? Hej, ursäkta, jag är hungrig. Har ni en krona? Har ni en krona? Jag är hungrig. Ursäkta. Har du några kronor på dig? Jag ser jag krogen här. Ja. Är det något problem eller? Ja, jag ber dem bara lite pengar alltså. Får inte göra det. Alltså jag är hungrig och inte ätit på flera dagar. Jag såg bara att du såg lite vilsen ut liksom, så jag visste inte vad det var. Nej, jag ber bara om pengar liksom, tigger. Men jag bjuder på lunch istället då. Är det okej? Okay? Får jag göra en kram? Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej, men det är okej. Tack. Shit. Verkligen jättesnällt alltså. Ja, men sån är jag. Ja, skitsnällt. Tack för att ni kollade. Sprid gärna filmens budskap om ni tycker det är viktigt. Glöm inte att prenumerera på vår kanal om ni inte redan gör det, så missar ni ingenting. Ha en bra vecka. Tack. Hej, jag har glömt mitt busskort. Ja, jag har glömt mitt busskort. Ja, det kan inte jag göra.